så möts Frankrike och Göteborg. Och vi har två fighters som är här på jakt efter sin första seger som proffs. Vi börjar i den blå ringhörnan. En fight från Frankrike som har besökt Göteborg tidigare. Hans rekord lyder än så länge 0-3. Han representerar Hybrid Fight Team Röda Sidon! Och nu i den röda ringhörnan, en proffsdebutant ifrån Göteborg som tävlar för Gladius MMA. Han heter Fredrik Gnesten! Ja, han är grymt taggad, Fredrik. Han har aldrig kört amatör förut, utan han har ju gått rätt in. Han har bestämt för att han ska göra proffsdebut, va? Och som sagt, på grund av skador och allting. Nu kör han. Nu kör han. Oj, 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 oj! Båda missade. Härligt. Han går på backen här. Ja, har vi en, han har huvudet på honom där. Ja, det har han inte. Men Reda är på sidan så han kan nog driva förbi det. Nu ligger de precis framför näsan på oss. Vi ska se det. Tarmen, precis. Där kommer den. Över. Oj, oj, där har du den här ground and pound vi pratade om, va? Ja, han är otroligt stark där. Nu har du kommit in med enorm... Han vet nog att han känner sig, att han är starkare, så... Darmen. Okej, han har den, han har den, han har den. Han satte den, han satte den. Han satte den. Klappar han? Ja. Jag tror Fredrik... Nu har vi inga repriser. Vi kan inte se. Jag vet inte om vi kan få från kontrollrummet. Nej. Dom Hacklo bröt den där. Han är väldigt missnöjd där. Fredrik tycker nog att han inte klappar. Finns det någon chans från kontrollrummet om vi kan få en repris på den sista grejen? Det hade varit häftigt. Ja, för vi hade en kamera där, va? Ja. Vi ser inte. Vi såg inte. Alltså han, domaren bröt ju. Ja. Jag tyckte jag såg verkligen, det var verkligen ett armlås. Men någonstans där så menar han att han inte har klappat. Ja, så den här matchen kan ju också överklagas, ska vi säga. Ja. Så är det, så efterhand kan man ju utan tvekan kolla matchen. Och vi har en vinnare efter 1 minut 3 sekunder in på matchen. Submission via armbar, Reda Sidon! Han var en jävligt snygg armbar. Absolut. Jävligt snygg.